Ja, kära vänner. Nu är det fredag. Och det händer massa saker. Det tror jag inte någon har missat. Det är rätt så dramatiskt på sina håll. Det går liksom ihop. Det konvergerar liksom på något konstigt sätt. Ja, vi vet inte riktigt vad kan det bero på. Kan det vara så att det handlar om planering? Kan det vara så att det handlar om att skapa optik? Kan det vara så att det handlar om att sekvenserna ur en rad parallella perspektiv ska kunna mätas mot varandra? Korstabuleras. Kan det vara så? Att människor ska se att det finns samband. Det finns krafter som har verkat utan att synas under väldigt, väldigt lång tid. Svaret är entydigt på de frågorna. Ja, det kan vara så. Vi skriver den 19 november 2021. Och minsann, och som sagt, då är det fredag och då är det dags för ett fredagsmys. Ja, ni ska ha det allra, allra, allra största av tack nu. För att ni hänger på och biter i och biter er fast. Och ni märker ju själva vilken effekt det har nu. Det är liksom inte mycket kvar att diskutera om hur det blir. Och vi ska spela vår roll i det här. Var så säkra. Så det största av tack för att ni hjälper till med det här. Ett stort tack för gåvor på Swish och Patreon. Tack för att ni fördjupar er på karlnorberg.se. Tack för att ni följer Telegramtjänsten. Ja, det går ju inte att göra det här hur snabbt som helst. Och som vi har sagt tidigare, det här måste ske koordinerat, globalt, för att inte den djupa staten ska slippa undan. Den djupa staten är en globalistisk entitet. Det består av globala företag som styr väldigt mycket och stora delar av olika länder idag. Och vi sitter ju i en sån position att vi faktiskt kan se det här. Det går inte att avslöja för mycket om till exempel de nationella trauman som vi har här i landet. Det går inte att sälja ut Palmemordet, Estonia, Dag Hammarskjöld och så vidare. Med mindre än att det blir backlash-effekter och slår tillbaka alltså, när andra länders underrättelsetjänster kommer in i bilden i och med dem, eller den information som finns redan i de här sammanhangen. Det kommer inte fungera. Det här kommer att slå in från USA, precis som vi har sagt att det ska göra, och det handlar om att dränera träsket, alltså rensa ur den djupa staten, och det är vad som sker och har skett under lång tid. Nu blir det lite mer tydligt, kan vi väl säga. Och det kommer att hända enorma saker. Och nu kan det gå fort. Och risken är alltså att det går för snabbt. Det går snabbare än vad vi klarar av att hantera. De svenska medierna har levt under stacklets regi länge. Och för att göra det möjligt så har man så att säga sett till att den styrande parten är stacklad. Och det vet vi alla att det har man erkänt öppet sen i november 2019. Till och med. Och senast efter att exekutivorden skrev 2018 gällande valfusk och så vidare,
så måste den djupa staten i Sverige varit medveten om vad det här var för någonting senast. Men det är naturligtvis mycket, mycket tidigare än så. Vi kan väl säga att just nu så verkar det Nobels fredspris till Barack Obama kunna utgöra en ganska så bra markör för när det helt säkert var så att någon hade tänkt till ordentligt. Så är det också. Och vi slutade ju förra myset med Oisin Cantwell där han säger att pressträffen om Estonia lika stort fiasko som den om Palmemordet, och det är just det här handlar om. Det handlar om timing. Det handlar om att i lagom delar äta upp den här elefanten. Det går alltså inte att göra som Oisin Cantwell tycker sig vilja göra då, om det nu är så alltså. Men det kan vi ju låta vara osagt. Hans bidrag till ja, allmänhetens medvetande i det här landet i alla fall, det kommer att vara lätt överskattat i historieböckerna framgent. Det är helt jävla säkert. Jaha, och Leif G.W. Persson, han kommer naturligtvis in som på ett bananskal i de här sammanhangen, och vi kan ju naturligtvis konstatera det här med tajmingen i den saken också. Och det är ju som sagt, när han sitter och nojsar med Steffo Törnqvist, då är det ju, ja, då är det folkbildning på anmärkningsvärd nivå. Så kan man ju säga. Så kan man ju säga. Och ja, det går som sagt, det går slag i slag just nu det här. Ja, FHM, alltså Folkhälsomyndigheten, backar alltså. Med alla med symptom ska testas igen. Och det kan vi ju säga är lite anmärkningsvärt. De här senaste tre sakerna har vi tagit upp då redan, men vi tar upp dem igen, för nu ska vi se hur det här verkligen går i varandra kronologiskt hela tiden. Nu kommer vi kunna följa det här mycket, mycket mer tydligt än vad det varit möjligt att göra tidigare. Det spelar oss rakt i händerna alltihop. Som vore det på något vis så att vi har förstått vad det här ska landa i för någonting, förr eller senare. Och vi har ju en tendens att tycka att det är väldigt mycket senare och lite för lite förr, va? Och så vill vi skynda lite och göra lite som, det här är enkelt, kolla här nu, vi berättar om Ivar Kryger så är vi hemma med halmen liksom. Men nej, det är väl inte riktigt så det får gå till här, utan det blir så att säga, man bedömer att det gör för stor åverkan på den övergripande planläggningen i det fallet, och då kommer man få varningar och annat, och ibland måste man hålla näven stängd, och då får man lite vila på bänken sådär, ja. Men som sagt, nu är det jul igen, och det riskerar väl att bli några varv runt granen den här gången, va, skulle man kunna säga. Jo, rössre, det kan man säga. Jaha, men avslöja då, det är ju lite sån här Säpo-fasoner hit och dit, och det tycks vara kopplat så det räcker och blir över till KSI. Det poängterar man noga i alla sådana här sammanhang, och då är vi ju inne på Leif GW, vi är inne på Stig Engström, vi är inne på Thulehuset, Skandiahuset och så vidare. Vi är inne på Stay Behind, då är vi inne på Stella Polaris, och då är vi inne på Svensk underrättelsetjänst, och då är vi inne på Hörningsholm, och då är vi inne på, ja, vad ska vi säga, någon gammal general som var med på Solskensolympiaden 1912 som hette George Patton till exempel, och sen håller det på så här, va. Och där finns allihopa, Helmut Ternberg och det här persongalleriet som vi har räknat upp så många gånger nu. Och för de som fortfarande inte har liksom hajat det här, att vi har redan berättat allting egentligen. Det har alltid bara varit att lägga ihop det här. Och nu börjar det bli tydligt, men se gärna de här föreläsningarna ytterligare en gång, och rekommendera era vänner och bekanta att titta på det här också. Det är rätt sinnrikt konstruerat faktiskt på det viset. Det här kommer att bilda ett litet tjusigt pussel, inte så jävla litet heller för den delen. Och ja, jag tror de flesta börjar faktiskt kunna se att fan också, det blir så där. Ja, det blir så där. Så är det mellan varmen här i världen. Ja, och då har vi naturligtvis det här med vår käre Rultqvist och hans idéer. Och det är numera inte bara svavelsyredrypande alltså när det kommer till det här
Och det tog vi upp förra gången också. Men nu svarade ju som sagt ryska ambassaden på det här. Och de har alltså noterat att Sveriges försvarsminister Peter Hultqvist intervjuade åt Sveriges Radio den 16 november i år. I vilken han förklarade om att Sverige redo skicka över svenska styrkor till EUs ännu inte skapade militära utbildningsinsats i Ukraina, vill då den ryska ambassaden påminna herr Hultqvist om att han inte är den första militära ledaren i Sverige som försöker skrämma Ryssland med makten av sin hjältemodiga armé genom att planera att skicka militärer till Ukraina. Det sista världsberömda svenska försöket av detta slag förresten ägde rum vid Poltava, inte så långt ifrån Kiev, år 1709, och där ska väl vi så att säga dra klorna lite ur den här krigarkungen. Det är ju naturligtvis, det var ju rätt så mycket skadestånd efter det här, vill jag minnas. Vad var det där? Jo, det tror jag. Mm. Det var liksom sådana grejer. Det var långt fram också man fick betala de där skadestånden. Och vem var det som tjänade på själva de här manövrarna? Det var väl någon som lånade ut stålarna till de här irrfärderna. Var det inte det? Vems ärenden var det där egentligen? I så mått då. Mm. Ja, hemma var han ju inte särskilt ofta, va? Eller fattar vi något fel här? Och de här infiltrationshistorierna med Kulmen och kalabaliken i Bender och de här grejerna. Vad var det för någonting då? Vad var det för något modus operandi? Jag har sett det förut alltså. Ja. Mm. Det här är lite gammalt det där förresten. Åka runt sådär och infiltrera och korrumpera och sprida ränker och konspirera. Kan vara gammal metod. Kanske var några skäggiga typer med hjälm med horn på, eller vad säger man. Som hade hållit på så innan. Vem vet? Och det kommer vi naturligtvis få se, eftersom vi kan alla läsa ungefär på vilka breddgrader inom vilka teman som vi hela tiden blir matade med information från de ägardirektivstyrda opinionsbildningen. De vet vad som ska komma alltså. Men de vill ju inte sådär. De vill inte det. Men nu är vi ju framme vid den punkten där, i det här då, man säger så här, spelet där så att säga man kommer att mätta sönder allt vad de ägardirektivstyrda opinionsbildningsmedierna är. Det kommer inte bli någonting kvar trovärdighetsmässigt i det här. Whatsoever. Och för att göra det här extra tydligt så parallellt så kommer de här riktigt, riktigt ja, klara over the top signalerna nu alltså. Det är i princip 1000 spänn nu alltså. I vårt liter exempel som vi har kört då. Som vi var överlägset först med på den här planeten. Det var ju trevligt att konstatera. Vi såg det aldrig komma. Men det är i alla fall så att det här kommer ju ta en covidiotisk vändning nu. Och det i sin tur kommer naturligtvis få en massa effekter. Och här kan vi konstatera när det gäller covidiotin så är det ju så här. Visserligen har Sverige inget rättssystem värt något som helst namn eller salt. Absolut inte. Och det får vi acceptera. Det här är ju en penningmonarki. Monarki hör man nästan på namnet, den utgår ifrån någonting som har med en monark att göra. Och då ska vi inte dra en massa växlar om Haijby och sådana där grejer. Det var gammalt folkskämt alltså. Nej, så är det ju. Man kan konstatera att en monarki utgår från monarken, och det utgår ju inte från den geografiska ytan och de människor som befolkar den ytan. Så är det ju inte. Det har ju liksom aldrig tagit syfte på det någonsin. Och ändå har Socialdemokraterna lovat sig 1932. Det var ju konstigt att de aldrig kom till skott. De hade ju en stund på sig, faktiskt. En ganska lång stund skulle man kunna säga. Men de hann inte. Nej. Och de här Saltsjöbadsavtalen och relationerna till Investor och hej och hå. Vem skötte utrikespolitiken? Vem skötte Riksbanken? Och så vidare. Hur gick det här till egentligen? De här historierna kommer upp. Var så säkra nu. Och ja, vi får väl hoppas att det är dags för en tankeställare för Peter Hultqvist. Och
i att istället då med ogenomtänkta ukrainska insatser i första hand få igång dialog istället då kanske. Och i likhet med grannlandet Finland, skriver den ryska ambassaden. Och jag vet inte om det ska behöva förtydligas nu, men den här, ja, vi kan ju säga som det har ju hållit på en stund här då. Och en del verkar ju ha fått en, så att säga, fenotypisk skada i sin genetik i de här sammanhangen och har gjort det här till något livsmål då, att man ska ställa till gräl med Ryssland och det ska jävlas med Ryssland i alla möjliga och omöjliga sammanhang. Och det kanske inte är så där jättelyckat egentligen på sikt, faktiskt. Men det är ju så att i det här klimatet som vi befinner oss i, det här landet, alltså det socialpsykologiska klimatet, så har man ju som sagt också ägnat sig åt en hel del hjärntvätt. Så jag vet inte hur mycket det färgar av sig i de här sammanhangen. Nu är det ju inte så att man på något vis kan misstänka de här, ja, globala intressen eller geopolitiska globala intressena för att vara särskilt altruistiska. Det får man nog vara försiktig med helt enkelt. Och möjligtvis sätter det sin prägel på de här individerna också. Men nu är det som det är. Och nu kommer det att hända en massa saker. Och just nu, ikväll, så blir det solförmörkelse. Det är bra att komma ihåg. Ja. Trafikstockningen i Los Angeles hamn, den lättar. Och som alla har förstått, det här handlar inte om inflation. Amerikanerna är tvungna att köra det, för det går för segt med monetärmekaniken där. De måste fortfarande hålla fast i de här delarna. Fast de å andra sidan redan säger att det här, man, ja, om man skapar en dollar så kostar den lika förbannad räntan, och då måste det till en ytterligare skuldsättning för att skapa de pengar som krävs för det. Och det här blir ju i en allt mer växande takt och hastighet med tiden då. Och de här, ja, vad ska vi säga, trafikstockningarna i Los Angeles hamn, det är ju sådana här leveranskedjestörningar, och då har man då gömt en massa saker i det här då, som man försöker göra det här optiskt trovärdigt, alltså göra, sminka grisen så att det ser ut som en leopard. Och det är lika förbannat ett jävla svin det där, och inte alls någon leopard eller något annat så. Prishöjningar är prishöjningar, och om man har då som i Sverige då en energiskatt och så vidare, skatt på energiskatten och det här, det är ju liksom inte, kom igen nu, det är inte den, det är beslut, politiska beslut som skapar prishöjningen, så är det, inte någon form av överutbud på valutamarknaden, nej, så. Ja, ja. Igår så skulle då Vitryssland stänga av elen till Ukraina, och det vet vi inte hur det har blivit med, men det är ju klart att nu börjar det ju dra ihop sig, och det får ju naturligtvis effekter på direkten. Ja, och därför ser vi också idag att det händer massor med saker som vi återkommer till nu här, och det sitter liksom ihop det här. Ett sånt drag, det är ju någonting som vi kan säga så här, det blir inte roligare i Ukraina vid det läget. Och att man alldeles innan då har signalerat då att nej, men nu ska vi skicka trupp där då. Dit ska Hultqvist göra. Mm. Och det är ju klart att Ryssland svarar ju direkt med det, liksom att den där små grälsjuka jävlar, uppför er ordentligt. Annars berättar vi en massa saker om er. Och det här med att de har viktiga saker att prata med herr Hultqvist om. Många saker alltså. Det finns ju naturligtvis en innebörd liggande bakom det här uttrycket. Så är det ju. Och vi kan bara enkelt säga att till exempel handlingarna gällande Raoul Wallenberg, som Josef Salin sa att han skulle använda för att idka utpressning mot de personer som hade samarbetat med nazisterna sedan långt före 1938. Det borde ju faktiskt få en rätt så sovande svenska kvickna till lite grann. Men jag vet, vi ska dansa julgransdanser så det räcker och blir över i år. Det är uppenbart alltså. Och november 18 alltså, och det är klart att nu är det ju lite tråkigt i Ukraina, och i den meningen har vi ju sagt så här att det här slår in via det politiska systemet och utvecklingsförloppet i USA, men när det gäller renodlat
då, så håller vi nog fortfarande en liten tumme på att Ukraina är ett hett tips alltså. Det finns mycket där. Det finns mycket om Hillary Clinton och Victoria Nuland och Robert Kagan och Brookings och så vidare, och Carl Bildt och så vidare och så vidare och så vidare. Det är på många täter det här, så att säga. Samtidigt så måste man veta då, eller tänka på, att det här har ju varit planerat oerhört länge. Givetvis. Oerhört länge. Och det i sin tur innebär ju alltså att om det någonstans blir en misstiming i det här, ja, då är inte det så bra. Det här måste vara enormt långt tillbaka som det här har grundats. Själva färdriktningen. Det måste ha räknats på omfall i en helt obegriplig omfattning. Mer än vad människa klarar av att göra i det här. Och vad den här artificiella intelligensen har lärt sig för någonting med sina preferenskartor som den gör på människor efter kartläggningen då. Ja, det är vad det är nu, helt enkelt. Och sen kan man ju hävda att man tror på astrologin eller man tror på tarotkort och sådana här grejer. Men vi ska se att, så att säga, de generella eller allmängiltiga begreppen i de här, ja, så att säga, lite mer obskyra analysverktygen då, de kommer i alla fall att landa där den här kvantdatorn landar. Så, i bästa fall alltså. Nu är det ju många på alternativsidan som börjar inse att de sitter ju lite skrynkligt till då. Och ja, tycker att det nu gäller att rädda ansiktet främst där. Och det säger ju någonting om när man väljer så istället för att bara, ja, jag hade fel, gör om, gör rätt. Så här verkar det vara. Mm. Ja, men just Ukraina är ju som sagt vad det är, och i perspektivet när det gäller Vitryssland så är det väl förmodligen så också att det har ju varit ett nav då, eller en nådpunkt kan vi säga, för, eller kallar det för, när det gäller då, ja, underrättelsetjänstverksamheten i de gamla sovjetstaterna där då. Och det är ju lite sådär anmärkningsvärt, för Lukashenko har ju faktiskt haft Ericsson där i flera evigheter, och människorättsorganisationer har i alla fall pliktskyldigast då försökt, ja, anklaga då Ericsson för att hålla på med den typen av verksamhet som de håller på med överallt då. Och det kan man ju kanske misstänka i alla fall. Innebär att det finns ju en hel del människor där nere som faktiskt vet om hur det här har gått till och förstått vilka som gör vad. Och de hör vi inte ett ljud av. Varför inte? Mm. Varför inte? Därför det är inte läge. Det är inte läge. Det här är bara läge att göra om man kan vara säker på att få ett långsiktigt genombrott över hela linjen. Så är det. Det gäller likväl för dem som för andra. Det går inte med alla de här länderna som har haft olika statskupper och hej och demokrati och fredsutveckling. Det går inte för dem att säga för mycket heller för snabbt nu. För blir de inte av med den djupa staten i Washington, då då har man en arg tiger i sängkammaren istället. Mm, det vill man inte ha. Det vill man undvika. Även om det är en svensk tiger. Tystlåten typ, helt enkelt. Ja, vi får väl konstatera att regeringen då vill införa vaccinbevis den 1 december då, skriver man i SvD. Och det här kom ju parallellt med att Österrike höjer då, så att säga, facklan för det här. Och det är väl frågan om inte Österrike ändå är någon form av exempel för optikerna. Alltså de flesta människor kommer ju faktiskt ihåg den här lilla killen med mustaschen. Alltså. Han var ju österrikare. Och de, ett gäng då fick jag gula stjärnor på jackorna då, eller kapporna.
Om de här Nürnberglagarna som kom där 35-36 där. Ja, grundade på arresteringsprocessen då som började då 33. Som grundades i sin tur på det här rasideologiska instrumentet som författades av en Ernst Rudin då, som var en stor anhängare av rasbiologiska institutet i Uppsala som skapades 1921 då. Och det här är ju lite speciellt, det får man ju säga, det kokar ju ner och det kommer alla se och det kommer alla kunna göra snart. Så är det också. När de börjar se vad det här, ja, det här ymnighetshornet, kornukopia, ja, ja. Fast den här ymnigheten, det är ju kanske inte så mycket lycka och välstånd det har handlat om i den svenska historien som vi kanske gärna vill tro att det har varit. Nej, det är inte det här så. Det verkar vara lite annat. Det verkar vara lite annat helt enkelt. Jaha, och som det då, om det då krävs för att fler ska börja anstränga sig lite mer, så får vi väl inte bara höja diesel till... ja, 17 000 spänn eller 1000 spänn eller vad det nu blir för någonting, utan då får vi väl börja, då får ju folk sitta instängda och isolerade också för säkerhets skull. Det de lär sig att ställer man sig inte upp eller står man inte upp för någonting, då faller man för allt och ligger man ju ner. Ja, och då kommer de bara öka trycket på dem så mycket till dess att människor väljer att försöka överleva. Om det är så långt det måste gå, så måste det gå så långt. Om det är någon som fortfarande tror att Sverigedemokraterna adresserar den här typen av frågor på ett sätt som gör att den del av befolkningen som ska vara medveten utvecklas i snabb takt. Eller i någon som helst takt överhuvudtaget. Ja, men nu måste man väl ändå förstå att nej. Vad har vi de politiska ställningstagarna i de här frågorna egentligen? Den här skuldmättade ekonomin, är det någonting som... är den liksom riktningsrelaterad här på något vis? Det ena, spelar det någon roll för det valutafinansiella systemet skuldmättat? Om det är en typ av politik eller en annan politik? Eller beter sig... de här funktionerna, alltså nominellt belopp, ränta och löptid, beter de sig likadant oavsett om det är, man kallar det för kommunism eller för kapitalism eller liberalism eller, ja, hur är det där egentligen? Men, och hur kommer det sig att inte någon har tagit tag i det en enda gång på alla dessa år? Det är kampen. Ja, det är just det liksom. Det är just det. Vi måste kampa. Vi ska inte resonera. Vi ska inte hamna i resonans. Vi ska inte börja verka synkront. Vi ska inte förstå. Vi ska inte utvecklas tillsammans. Och det kan ni se redan nu i kommentatorsfälten. På till exempel då, på YouTube-kanalen här då, och eller på min Facebook-sida till exempel. Ni kan ju se det. Det är ju en oerhörd utveckling på, låt säga, 4 veckor nu alltså. Den utvecklingen är ju, på de 4 veckorna, den är ju större än de föregående 2-3 månaderna. Så, nu tar det en jävla fart och det här kommer de inte undan. Det är alldeles för många som vet exakt vad det är man ska titta efter. Det här. För det är inte så att det kommer in några nya lirare sådär liksom och seglar in på snedden där och tycker till. Nej, så är det inte. Så det måste bli mera kännbart. De måste uppleva det här i verkligheten, människor. Och för att få med oss de sista så måste det bli sådana här riktiga over the top argument nu.
Och som sagt, det är till att stänga ner hela Österrike. Och sen begär man då av dem, de vaccade då, att de ska ställa upp och vara då i lockdown av solidaritetsskäl. Och vi kan inte låta bli att tänka då på 1930-talet som vi var tillbaka till. Så faktiskt den här killen som var med och dessutom kände då, ja, nazistiska underrättelsetjänstchefer och det här med till exempel då, ja, Haijby då, Haijby-affären och sådär. Och han sa ju det i slutet på sina memoarer där, 1955, så säger han ju så här då att, ja, det svenska folket är dömt att upptäcka att dess välstånd har offrats på den falska solidaritetens altare. Och sanna mina ord, så är det. Men den här falska solidariteten, den är ju lika mycket intern hos individen. Man säger att jag vill de här väl, medan man i själva verket tänker sig att den där kan jag tjäna på. Så det är falsk solidaritet hur man än möter. Och de vill ju inte erkänna då, för det första då, att de själva är så. Och ja, då ser de ju extra korkade ut om de dessutom har gått på det här ifrån den politiska marionettledningens sida också. Det där svider fan att ställa sig upp och säga, nej, helt blåst alltså. Liksom påkörde V-gången med godståg liksom. Ja, ni hajar. Jaha, och presidentens dotter och diktatorns son går ihop. Det handlar om Filippinerna, och det här är ju lite, ja, Sara Duterte, alltså Dutertes då dotter, och så har vi en Marcos i de här sammanhangen också. Och det kan ju mycket väl vara så här nu att det gäller ju, och de har ju stort stöd i varsin del av landet. Och då kan man ju faktiskt tänka sig så här att det är det nog dags att kanske ta ner eller gräva ner stridsyxan. Det kanske är så att det i själva verket, i det moderna kriget då som har förts mot befolkningen, har ju använt då företrädesvis genom informationshanteringen och kontrollen över den då. Det har ju varit det starkaste medlet, och sen har det ju varit då 15% ekonomi och så 5% kinetisk militär verksamhet som är i princip en ren teaterföreställning i dagens läge då. Och ja, det är lite kosmetika sådär med reguljär verksamhet numera. Precis som någon trodde på allvar då att Peter Hultqvist skulle invadera Ryssland nu och så. Men det begriper faktiskt Ryssland också i det här sammanhanget. Och det kanske inte är så trovärdigt. Och det kanske kan vara så då, om man nu konstaterar att man lyckas få kontroll över den här telekominfrastrukturen från landets sida då i fråga. Alltså inte nu som ligger på en utländsk annan part liksom, som är enskilt nyttomaximerad. Det är så dumt, kommer inte fortsätta vara, helt säkert. Ja, men då kan man ju tänka sig att de har klurat ut då, att det kommer ju krävas någonstans så här att vi diskuterar, resonerar, når resonans, når någon form av synkronicitet i det här, och så får vi till och med massa sådana här olika synergieffekter i det här, i de sammanhangen. Mm. Det kanske är vägen framåt, vem vet. Det kan ju vara så i alla fall. Vi ska inte utesluta det helt ännu. Alltså, vi får vänta till Arne Weiser och så, men ja, ungefär. Schamanen, han döms för stormningen av Kapitolium, och det kan man ju säga är lite speciellt alltså. Och namnet den här, The Canon Shaman, syftar på konspirationsteorin Canon, som ja, Canon, och jag fattar visst det här, men vad ska vi säga, det är ju lite löjligt det här med Q, och det är lite löjligt med Anon då, så blir det Canon. Det är ju som, det där känns ju som att de menar att de inte förstod hur det var liksom. Ja, och det argumentet kan ju vara då att nej, men det är liksom för att förlöjliga allihopa och så här, och på en gång drar de. Ja, men ja, jag vet inte, ja. Det känns som att det har varit i säck innan jag kommit på sig det också. Och det måste finnas en oerhörd mängd med människor som är införstådda med vad som händer, dock inte på detaljnivå såklart. Givetvis inte. Men ja, som påstår då att en djävulsdyrkande, kannibalistisk och pedofilbejakande sekt i hemlighet motarbetar president Donald Trump. Inte den förre dock,
fast det var SVT. I september erkände den här filuren då, eller vad man ska kalla han för, figuren kanske, han att han gjort sig skyldig till att störa ett officiellt förfarande när han deltog i stormningen. Han åtalades för 6 punkter som inkluderade civil oordning, våldsamt inträde och oordnat uppförande och brott mot allmänna ordningsstadgan motsvarande då. Brottet hade kunnat ge upp till 20 års fängelse, men åklagare yrkade alltså ett betydligt lägre straff. Och vad ska man säga, som alltid i de här sammanhangen, och vi har ju beskrivit det här liksom, att 2 killar kommer på att nu ska vi bekämpa sionismen så där, och så stämmer de möte ute i mörka läskiga skogen bakom stora stenarna, och när de börjar så, nu måste vi kämpa mot det här, för det är en kapad politisk grej liksom, det är fan, och de som kallar sig för judar, de måste ju fan missa ha rätt i sin religion utan att bli politiserade av ett gäng som bara tänker på en massa annat, va? Och den där Herzl verkar ju inte vara och lita på, han finansieras ju av Cecil Rhodes liksom, och det där redan där vet man, nej. Och sen har vi då Palme och kommunismen och allt det här då, som är de här grejerna också. Det, det där måste man dra hem lite på helt enkelt. Och, ja, vad ska vi säga om det här egentligen? De måste ju ha, när vi sitter ute i skogen och ska ha den här lilla gruppen som ska motarbeta, eller vad vi nu ska motarbeta, humanismen, whatever alltså. Någonting. Eller falska miljörörelsen, klimatrörelsen. Ja, så. Då kommer det ju hoppa upp en gubbe bakom stenen. En tredje gubbe kommer han. Jag vill också vara med. Uh-huh. Senast då alltså. Det är bara så. Så kan man ju vända på det här och säga så här, men hur stor är chansen då att, givet då att det faktiskt finns en organiserad verksamhet som motarbetar den djupa staten. Hur stor är chansen då att de inte begriper sig på den typen av MO, alltså modus operandi. Att det gäller ju att infiltrera, allra helst starta de här grejerna. Naturligtvis. Hur stor är chansen att de inte har fattat det? När de ska ta sig an den här globala företeelsen. Är det någon som på allvar tror att, nej, de tänkte nog inte så. Nej. Hur fan tänkte de då? Inte alls, menar du? Nej, så är det naturligtvis inte. Det är inte mycket att be för. De har tänkt på det. Och graden av infiltration och, så att säga, femtekolonnare inom den djupa staten, den är nog tämligen lätt att underskatta, skulle jag påstå, i det här läget. Faktiskt. Och några måste leva under ett ganska ganska pressade förhållanden i det här faktiskt. Jaha. Och ja, vi har en massa saker som händer runt om. Och bara att sy ihop egentligen. Och i Norge så skriver man då om Putins mest skrämmande vapen. Den kan liksom kutte kablar. Ja. Ja, den kan i alla fall kapa kablarna då ner på 6000 meters djup med hjälp av en styrd farkost då. Och det där är ju lite speciellt. Men det är också så att de kan koppla på saker i det här. Och det verkar ju liksom inte vara kopplat. Om man kapar kablarna bara sådär, ja, det märker ju alla på en gång då i så fall. Så det är ju ingen mer att snacka om den saken. Och då vill det för fan till att man har kommit på något bra sätt att komma i land då, utan att alla upptäcker vem det är som har ställt till med vad där. Ja, och så vidare. Men det kan man ju lösa säkert, så det är inte det. Men det är liksom inte den, ungefär som när man tar en agent, eller så kallar det för. Ja, och man kommer på liksom att han är ju för fan också. Han spelar dubbelt här liksom. Men då är det ju vanligtvis, vi har pratat om det förut då, att då är det ju inte vanligtvis så att man liksom, då mördar vi honom lite lätt så där. Det är det första vi gör då. Det är inte alls det första man gör då. Det första, ja, man säger då liksom, you're my asset liksom. Inte you're my ass liksom. Eller, ja. Det är bara så alltså. Då är det till att jobba åt andra sidan.
Och då kan man räkna med att man är under hård uppsikt. Om man har hamnat i ett sånt läge. Mm. Och det är samma sak här. Det är naturligtvis för att sätta på små utrustningar på den här kabeln. Mm. Så är det. Och det är ju naturligtvis jättepoppis på alla håll och kanter. Då märker man ju inte att det sitter där heller. Och mycket blir väldigt annorlunda. Och har man då haft folk på insidan i de här sammanhangen. Ja, då är det ju som det är. Och ja, redan 2011 var den här soppan med KSI och MUST och Säpo igång. Och det är utländska intressen inblandade i det här. Det tycks vara Iran som står lite på tapeten här och var nu för tiden. Har de några reaktorer? Har de något telefonbolag där nere? Var det någon som höll ett tal för Ericsson? Kanske för 750 000 dollar för 45 minuter. Var det kanske, va? Så var det kanske, ja. Precis. Jaha, Gro Harlem Brundtland menar att Greta Thunberg måste sluta kalla politiker för idioter. Och det är väl klart att det, hon är ju gammal, över 80 och sådär, och 82 till och med. Och ja, det är väl lite sådär, va. Man kan säga att Gro Harlem har haft en liten stund på sig att göra någonting vettigt åt det här. Är alla i Norge eniga om att de folkvalda, eller den politiska representationen, främst verkar för befolkningen och landets bästa? Är det, frågan är väl närmast så här istället. Är det någon i Norge som tror på det? Nej, med avseende på alla friska tillrop som kommer från det landet och strömmar in och gör kraft i det här lätt tigande landet som vi befinner oss i nu. Ja, det verkar inte vara så starkt stöd för Gro Harlem och hennes tankar faktiskt. Och ja, hon är ju klimatkampens mor, och på tal om då den här tredje gubben som hoppar upp bakom stenen. Och varför har inte Gro Harlem lyckats åstadkomma ett skit knappt i de här sammanhangen under all denna tid? Det är ju fantastiskt gjort helt enkelt. Hur kan det komma sig? Vad beror det på? Ja, det är ju så naturligtvis med Greta Thunberg också. Att hon kom ju i tiden alldeles efter Donald Trump har kommit till makten. Men hon får till och med åka dit och träffa honom, och det liksom blir ett sånt här spel med de arga minerna och såna här grejer. Och det är en jävla overkill-dramatik i det här. Dramaturgin verkar regisserad av någon som har Hollywood-erfarenhet, skulle man nästan kunna säga. Och har inte alls tanken på någon som heter Mnuchin i efternamn. Och ja, det ser ju givetvis ut så här då i de här sammanhangen just nu, som att de här Antifa-tröjorna som familjen satte på sig, det var ju lite speciellt alltså. Och man får ju vara lite saktfärdig och svensk då, om man inte uppfattar utvecklingen i USA just nu som att det här begreppet Antifa och deras företrädare kommer att komma upp då, inte minst i anledning av den här hornbeprydde typen då som var med och stormade Kapitolium där, kan man ju säga. Det måste i alla fall alla förstå, att där någonstans måste det finnas sådana här, ja, konstiga antifisar sådär. Ja, det är ganska så anmärkningsvärt, skulle man nog kunna säga. Och det här blir ju en internationell angelägenhet såklart. Och redan tidigt, för låt säga kanske 2,5-3 år sedan där, så uttryckte mycket amerikaner att det här jävla Antifa-grejen, alltså, det är ju någonting som på något vis är styrt från Europa. Och märkligt nog så var ju då de här, ja, vad heter han, Watson och
ja, det var ju ett gäng amerikaner här också. Och ja, det där syntes väl på något vis att det var ansluten till ja, rörelsen Det Fria då, och att de hade haft några intervjuer där och lite sånt där. Och så Tim Pool var man då, någon mer där. Och det där blev ju lite lustigt skulle man väl kunna säga faktiskt. Märkligt alltså. Märkligt hur det yttrar sig. Och sen, men man kunde ändå följa det här längre bak i tiden. I frågan om de här Antifa-grejerna. Och det är nästan som man undrar om... Nu tror jag ju inte att Mattias Våg riktigt begriper vad han håller på med i de sammanhangen. Men någon annan tycks jävligt bra begripa vad han håller på med i alla fall. Och har till och med lyckats med konstigt att planera det här efter det. Då. Det här med att han skrev en artikel i Syre då till exempel. Och det där var ju mycket verklig historia. Och Syre höll på med på Almedalen där. Det var jättekonstigt faktiskt hur de reagerade och uppträdde i olika sammanhang. Alltså det där var... Det behövde man inte vara så där highly sensitive person alltså, för att upptäcka. Det stod rakt ut liksom. Så bara. Och ja, det här, och Mattias Våg, han skyllde då det här ja, strulet som vart då, eller om man ska kalla det för, i Tyskland. Och det var stora demonstrationer där, och Antifa slog väl på de här polerna där lite grann. Men det där lyckades han få till att det var mitt fel, och det har han ju naturligtvis haft sin blogg hur länge som helst, för han fattar ju att ja, det är liksom ingen mycket idé att ta bort det där nu för tiden liksom. Det är vad det är liksom. Det finns väl 100 000 skärmdumpar på det där eller något sånt där, jag vet inte, men många i alla fall. Och han skriver alltså i Syre då, i arkivtidningen Syre då, när Brunt möter grönt, Syre grönt nyhetsmagasin. Och det var ju lite speciellt alltså. Och så går han igenom alla de här, ja, vad ska vi säga, yvighetsteorierna då, och säger det där är väl det jag håller på med. Men de här som var otroligt yviga vid de tiden är väl då någonstans storleksordningen 2014 eller så. 13 kanske. Så då, ja, han skriver då liksom att det här är helt galet och liksom... De här klassiska helt enkelt då. Och med dagens läge, eller dagens mått mätt, så det där ser ju inte så bra ut. Det ser ju lika dumt ut som när Juri Linna och Henning Witte sitter då och talar om en massa grejer hit och dit. Alltså det... Men ursäkta mig liksom. Jaha. Mm. Jag menar, det är ju bara vad det är. Man behöver liksom inte, man kan se det bara och sen så pass. Ja, ja, men då vet man ju det liksom. Det är bara så. Och Mattias Våg har väl vissa problem då, eftersom man pekade ut då från tysk sida att det här var på något vis styrt från Sverige också. Alltså amerikanerna pekade på tyskarna och tyskarna pekade på Sverige. Och sen håller Mattias Våg på som han gör. Jaha. Men det var ju sällsynt korkat planerat av honom, om var så han planerade eller blev man lurad då? Ja, man vet ju inte riktigt, eller hur? Jaha, och på tal om helgon då, som Mattias Våg, så har moder Teresia, hon har, är under den här lilla utredningsluppen nu. Den här organisationen och den här välgörenhetsorganisationen hon har startat då, den är naturligtvis... under utredning för child trafficking alltså. Barnhandel. Är det någon som är förvånad? Var hamnar de här typerna någonstans som vill hålla på med sånt? På de ställen där det står en skylt att vi är såna här, absolut inte såna. Precis, där hamnar de. Och det är väl inte så där jättesvårt alltså. Och... Greta och moder Teresia var ju någon jämförelse som någon gjorde, och Greta sitter ju ganska hårt inmålad i det här som hon gör nu. Men det, så hon håller ju ta till innan resten av det gänget fattar att, men vänta nu här, nu angriper hon politikerna på bred front. Jaha. Mm. Nej, men så vi låter helt enkelt Greta göra det hon har gjort nu. Och ja,
Vi har ju gjort vår den här bilden. Ja, och det är ju så det är. Så, det, kommer, det köper ju alla sådär. Ja, och så får hon göra vad hon vill och så får vi se var det landar. Och det kan inte bli på något annat sätt. Det är helt garanterat. Någon måste prata med den generationen på deras vis i så mått då. Och sen så måste de så att säga förstå också. Ja, vi har ju en del att ta tag i här och 100 eller 1000 dollar i sekunden för vaxbolagen säger ju det mesta kanske och vi får väl hoppas att fler tar sitt förnuft i fånga. Dokument bevisade i Aftonbladet för länge sedan då att Carl Bildt gav hemliga uppgifter till USA då företrädesvis CIA. Och det här är ju en sån grej som anförs då i tidningarna då att ja, men det är en konspirationsteori, men det finns ju Aftonbladet här. Och det finns dokumenterat, vad är liksom, vad gäller diskussionen? Det är inte så menar ni då, varför står det så här då? Det är ju till och med er egen tidning nu, varför står det så där? Varför har ni inte gjort något åt det? Är det vilseledning ni håller på med där då, eller vad? Varför står det så, helt enkelt? Ja, det är som det är. Och Boris Johnson, han är ju lite som han är kan man säga och han vet hur man spelar för att vinna. Det är alldeles säkert och det finns en historia bakom det här och ja, vi kan väl säga så här, det föll både det ena och det andra 91 kan man säga, då tänker vi mest på Robert Maxwell i det fallet. Och det kan man väl tänka sig att Robert Maxwell hade några idéer om det här med kalla kriget. Och att Rupert Murdoch är ute nu i och tycker en massa saker och ska spela lite kapitalistiskt. Det saknar inte alls bäring på det här alltså. Och det är bara att googla Maxwell och Murdoch i det här. Mm. Och när det gäller Maxwell så finns en bra koppling till Hambro i det här. Och det finns det Thulehuset och så vidare och så vidare och så vidare. Mm. Och Maxwell visste vad kalla kriget var och vilka tjänar på kalla kriget. Mest. Mer än på sin egen förbättrade affärsmoral. Så va? Eller hur? Ja. Jaha, regeringen föreslår alltså krav på covidpass vid evenemang. Och det här är ju naturligtvis helt otroligt. Och det är bara rakt av. Anmäl skiten. Folk som studerar på universitet eller på sjuksköterskeutbildningar och såna här grejer. Ja, men anmäl då för kränkande särbehandling för helvete. Visserligen är rättssystemet värdelöst alltså, men ja, ett par såna här om dagen. Men då börjar de lärarna att hålla käften helt enkelt. Då är det inte roligt längre. Det är det faktiskt inte. Och det är bara att ta en, ja, vad ska vi säga, en enkel juridisk handbok egentligen och lära sig hur man skriver en inlaga sådär. Det är ju inte liksom svårare. Och om många håller på, tillräckligt många, då minskar så att säga lusten och ambitionen hos de som nu sprattlar med näbbar och klor. För att kämpa emot vad som ovillkorligen ändå kommer. Faktiskt, ja. Jaha, och vi har ju som alltid en massa otrevliga historiska aspekter på saker och ting. Vi slår ett slag för Doggerland igen här. Och det gör tydligen då världenshistoria.se också. Av någon anledning känns det som att, ja, en del i utbildningsmönstret skulle man väl kunna säga i det här. Det är ju bra att kunna det lite grann. Vi har naturligtvis mycket historia att ta tag i och paret Myrdal, de var ju egentligen omyndigförklarare i till största delarna och det här är ju liksom helt otroligt egentligen. Det, svenskarna ska ju styras in i minsta detalj alltså och ja, man redovisar öppet avsikten att indoktrinera den önskvärda delen av befolkningen och så vidare.
Ja, det står saker som att bland annat måste skolan utnyttjas som propagandamedel och så vidare. Så här, det här är ju, det behövs landsomfattande föräldrauppfostran. Man ska ha klart för sig det här med veganrörelsen, vem som ligger bakom det där. Och det är inte så att då alla, ja, forskare under hela jordens historia har varit helt värdelösa och kompletta idioter, så är det inte. Några har till och med uppfattat att det finns någon form av näringskedja i naturen, och de här, så att säga, proteinsyntesen där, det ju, går ju mot mer och mer komplexa strukturer högre upp på näringskedjan. Och det är inte så att en manet är högst upp liksom. Den är lite enklare i konstruktionen då, skulle man kunna säga. Och man vet ju det, att så mycket kommer man nog ihåg, att man har en tendens att bli vad man äter, man kan inte bli något annat då. Och ja, så det är ju frågan då liksom, vilket gränssnitt så ska man då lägga sig rent födoämnesersättningsmässigt då. Vad kan det bli här nu då? Det här är ju liksom, och det handlar ju som sagt om att ersätta, alltså ha så hög verkningsgrad som möjligt på ersättningen, födoämnesersättningen, och belasta organismen i övrigt så lite som möjligt. Det är ju liksom det som är själva tricket här nu. Utan vi har ju en tendens nu i det här samhället att ha liksom någon form av, om vi ska kalla det för, vällevnadssjukdomar. Vi äter på ett sätt för vi tycker det är roligt eller gott eller något sånt där. Och det är ju egentligen bara en psykosocial avart och ingenting. Det är ingenting vi behöver. Och det är till och med någonting som inte ens är nyttigt för oss att göra i det där. Det är alltså inte farligt att vara hungrig. Så. Men det tror de väldigt många människor nu. Och måste äta var tionde minut faktiskt. Ja, det är mycket som kommer upp till ytan i ljuset av verkligheten. Och vad ska man säga? Om Hillary Clinton hinner bli resident så är planeringen imponerande alltså. Nu vet vi inte exakt hur det där kommer, ja, den här schismen som nu spelas upp. Då, vad innebär det här egentligen då? Vem är vad och varför? Egentligen, det där är lite konstigt kan man tycka. Och Hillary kanske hinner bli resident och Barack Obama kanske vice resident då. Vi vet ju inte det, men ja, de är ju i alla fall under i Durham-utredningen, så det spelar ju kanske ingen roll egentligen. Det kan ju vara så att det är ett mycket bättre pedagogiskt exempel att föra fram. För att människor ska se, för att människor ska uppleva och förstå. Det är, annars blir det lätt bara för abstrakt. Det måste göras tydligt i det här. Och det är viktigt att tänka på nu här. Men det vore i alla fall en magnifik ironi om man lyckas få till det så. Nu är det kanske en from förhoppning, men vi får väl se. Vi får väl se. Sudans kuppmakare ligger bakom över 100 gripanden. Och det verkar väl inte vara så mycket kan man ju tycka. Fler än 100 regeringstjänstemän och politiska ledare i Sudan har hittills gripits av den militärkupp som inleddes i slutet av oktober, rapporterar Al Jazeera. Utöver internationella fördömanden då, det här internationella samfundet gör ju precis vad. De är ju internationella också, gissa vem som måste kontrollera det för att, så att säga, säkerställa sin egen verksamhet. Jo, det måste då naturligtvis de här globalisterna ha kontroll på. Det är bara så. De måste ha kontroll på de internationella samfunden. Det är ju deras, så att säga, bärande verktyg i det här. Ja, och där har vi de här implementeringsorganisationerna igen då. Vi har Bilderberg, vi har Trilaterala kommissionen och vi har Utrikespolitiska institutet och de här grejerna. Ja. Hur som helst, ja, utöver internationella fördomarna har stora landsomfattande protester hållits den senaste tiden med krav på att makten lämnas över till civilt styre. Toppgeneralen Abdel Fattah al-Burhan, som upplöste regeringen och lät gripa flera ministrar den 25 oktober, formade förra veckan det råd som är tänkt att ersätta den nuvarande övergångsregeringen, bland annat med flera militära toppar och med sig själv som chef.
Detta trots tidigare löften om att överlämna makten till civilt styre och att inte själva vara en del av kommande regeringar. Där ska man väl vara lite försiktig kanske innan man kritiserar det beteendet, tycker jag nog. För det är ju trots allt så här också. Har man varit i Afrika mycket, och det har inte jag, men då vet man i alla fall att där har det funnits representanter för den djupa staten. Det kan man lätt ta reda på utan att ha varit i Afrika på det viset. Och ja, vad ska man säga? Det är väl lätt hänt att det där spårar ur, va? Och det verkar ju dumt att ge den djupa staten ett helt land att husera i på det viset. Nu efter andra världskriget då, så var det ju också så att det var ju mycket latinamerikanska länder som fick då så att säga härbärgera en och annan typ som hade betett sig lite moraliskt tvivelaktigt, skulle man väl kunna säga. Och det vill man kanske försöka undvika i det här. Korruptionen kan nog misstänkas för att vara tämligen utbredd i, eller på den afrikanska kontinenten. RF välkomnar men ser oklarheter då, vad är inomhus och vad handlar saken om då? Svenska Krusbär naturligtvis och kontantnalle, väl för detta tullchefen och rikspolischefen och alla andra möjliga förtroendeuppdrag, ämbetsman som han har varit. Riksidrottsförbundet RF kallar specialförbundet till möte efter onsdagens besked att regeringen vill införa vaccinpass vid allmänna sammankomster inomhus, rapporterar Radiosporten enligt RF-basen Björn Eriksson. Och han är expert på det mesta här i världen alltså. Och ja, enligt Björn Eriksson finns det alltså en del oklarheter som behöver redas ut, till exempel vad som egentligen menas med inomhus. Ja, spelar man fotboll på Friends med taket stängt, eller är det inomhus eller utomhus, undrar Eriksson. Och han poängterar också att förbundet välkomnar och står bakom beskedet att passen ska införas. Självklart alltså gör han det. Ja, och det kan man ju i och för sig säga sådär. Det må ju vara, det är väl ganska bra om man gör det nu så folk får lida nu utav helvete. Istället tar det fort där nu då, så de tänker till, för det ska inte gå tillbaka till det gamla ändå, men det är väl det som är problemet antar jag. De kommer att gå tillbaka till det gamla. De kommer att ta samma drog igen helt enkelt, ja. Och även bransch- och arbetsgivarorganisationen Visita med medlemmar inom hotell- och restaurangnäringen är positiva. Jag tycker det är bra att man använder covidpassen istället för att vi får svårförståeliga restriktioner och åtgärder som vi inte förstår och heller inte ser någon effekt av, säger Jonas Siljhammar till TT. Och ja, han är ju liksom där svensk då, så han påpekar dock att systemet innebär en stor administration och efterfrågar statligt stöd med det här då. Ja, såklart han är ju svensk. Ja, ja. Jaha, och det här med den här kinesiskan och tennisen alltså, det där är någonting som kommer att bli en historia som lever kvar en bra stund. Och Tennisförbundet är ju naturligtvis vad det är, och de hade en jättestor så att säga sponsring eller sponsorskap med Sony Ericsson under 2005 då. Och det här är ju naturligtvis vad det är då redan där. Och ja, vad ska vi säga? Det lär ju visa sig vad de har gjort nu då. Och vilka som har gjort vad med vilket syfte i det här. Det kommer ju komma fram också. Och det här är ju bara delar som man lägger upp nu hela tiden. För att kunna köra den här mätnaden sen. Sen kommer det skyfflas på alltså. Så, samtidigt är det inte så mycket så det bara rinner utanför. Det är lite av modellen helt enkelt. Jaha, personal inom BUP i Dalarna uppmanades att dölja köer, och det är ju närmast häpnadsväckande, det är det ju naturligtvis inte, men det är institutionaliserad korruption överallt i det här landet, och det är ju inget, ja, flera mottagningar, BUP-mottagningar medger att det finns interna väntelister, men det tillbakavisas av BUP i Dalarna som uppger att patienterna står på
väntelister utifrån bedömd åtgärd. Och nu ska det göras en utredning för att se om BUP medvetet har agerat för att dölja en kö. Och man kan väl säga så att man kan gå från andra hållet och titta också. För det har ju blivit modernt då senaste decennierna att även kommunala tjänstemän och sådär faktiskt har bonusar i förhållande till då målet. Och det är ju lönsamheten för den här verksamheten då de bedriver. Men då är ju frågan, är det där särskilt bra ur ett samhällsnyttoperspektiv tror jag? Kanske till och med helt värdelöst. Helt jävla värdelöst. Direkt förkastligt skulle man kunna säga också. Ja, Biden utreder oljebolag för möjlig olaglig verksamhet. Och det är ju lite lacho faktiskt. Och det här handlar om oljepriserna naturligtvis. Och det verkar ju jättekonstigt. Och det kan potentiellt vara då frågan om olaglig verksamhet då. Och som är orsaken till de här prisstegringarna så, trots då att råoljan på senare tid har gått ner alltså. Och då höjer de här då i Sverige. Hur kommer det här sig egentligen? Men som sagt, det är ju liksom inte, om man ska vara lite mer krassa nu, så det handlar ju inte om det överhuvudtaget. Det handlar ju om att få folk att vakna. Och då måste de lida, annars kommer de inte att vakna. De kommer bara skita i, de skiter i allt. Allt. Om de inte är tvungna. Så är det. De är så jävla egofixerade så det liknar ingenting alls. Ingenting alls. Och låter vi det där hållas för länge så kommer det här så att säga bli ohanterligt. Så är det också. Så vi måste ligga i alltså. För att få med oss människor på vagnen på det här tåget alltså. Ja, och det är ju, jag accepterar inte att hårt arbetande amerikaner betalar mer för bensin på grund av konkurrensbegränsningar, skriver han i ett brev till kommissionär Lina Khan enligt politik. Och då kan man väl säga så här att, ja, nu är det ju inte, ja, konkurrensbegränsningar, jag vet inte. Ja, kartellvis då och sådana här grejer, men och OPEC är ju en kartell då, till exempel. Och så vidare. Och den här kapitalismen som en del svär så mycket för eller tycker är så bra så där, den har ju aldrig funnits eftersom pengarna har aldrig varit något annat än vad de är i princip också de senaste 100 åren. Nej. Och så. Ja, Smittskyddsinstitutet bör återskapas efter kritiken och det är väl lite krusande svensk det också då. Och efter den hårda kritiken från Coronakommissionen bör Folkhälsomyndigheten läggas ner och ersättas av en nyskapad variant av Smittskyddsinstitutet, skriver docent Ola Stenqvist på DN Debatt. En sådan ska ha fullt fokus på smittbekämpning, anser han då. Han vill också att ett vetenskapligt råd med utsända experter skapas för att förhindra att Folkhälsomyndigheten bara stöder sig på vetenskap som bekräftar myndighetens ställningstaganden samt att Sverige under nästa pandemi hela tiden jämförs med de länder som lyckas bäst. Vidare vill han att försiktighetsprincipen konsekvent ska tillämpas och det är ju, ligger ju i farans riktning naturligtvis att den här göken sjunger i egen, ja, eller för sin egen nytta då ska vi väl säga då, sjunger sitt eget lov då. Det där är ju lite, man får vara lite kall med helt enkelt. Vi vet ju vad de här smittorna egentligen har varit då. Med hänsyn taget till vad som börjar komma fram nu. Har vi en aning? Vi kanske ska reda ut det först. Det har varit rätt mycket enskilda vinstmaximeringsintressen inblandade i kemi- och läkemedelsindustrin under förra århundradet. Rätt så ordentligt. De har gjort rätt fula grejer alltså. Det är allt ifrån IG Farben, Auschwitz, det jag vet inte vad. Hur mycket som helst. Jag tror vi ska ta tag i det där lite först och reda ut vilka grunder det är och se till att vi inte har allt för mycket lik i lasten innan vi går vidare. Det verkar jävligt onödigt faktiskt. Eller? Det tror jag vi kan vara eniga om att så gör vi. Det tror jag är rätt så smart. Jaha, och de här jävla tennisaffärerna, de ökar på där och det kan man ju säga är lite speciellt. Vad handlar det där om då? Egentligen. Handlar om en honey trap? Kanske.
har man försökt slå klorna i den här politiken. Har ett tennisförbundet inblandade? Inte skulle väl, nej, det kan de inte vara. Det är ju sådana här gentlemannasporter där. Så Gustav V spelar ju det. Han var inte alls inblandad i sådana här utpressningsserver i homofilsammanhang. Nej, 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 nej. Och ja, polska myndigheter har gripit omkring 100 migranter som under natten har försökt ta sig över gränsen från Vitryssland. Det meddelar Polens försvarsdepartement på Twitter igår då. Och enligt Polen har vitryska soldater sannolikt orsakat skador på taggtrådstängsel för att underlätta migranternas passage vid byn Dubice-Cherkievne. Och ja, vad ska vi säga om det? Ja. Och sen tvingar då de vitryska styrkorna, migranterna, att kasta sten på de polska soldaterna för att distrahera dem. Ja, jätteseriöst det här egentligen faktiskt. Och försöket ta sig över gränsen skedde flera hundra meter därifrån, skriver Polens försvarsdepartement, som i princip då blev utsatta för stenkastning. Det var ju lite fint då, eller inte departementet men militären i vårt fall då. Rysslands svar till Hultqvist är som sagt vad det är, och ja, glöm inte slaget vid Poltava i Expressen. De nappar ju på det här. Det vi läste förut var direkt från ambassaden, direkt när det kom. Och nu är det ju lite sådär. Och ryska ambassadens ord är en varning till Sverige, har man kommit fram till i Expressen på det här, i det här sammanhanget. Och det kan man ju faktiskt undra om. Vad är syftet med det här då egentligen? Ja, vi har mycket att diskutera med dig, herr Hultqvist, säger alltså ryska ambassaden då. Och Sverige har länge varit måltavla för rysk propaganda, det känner vi igen. Det gäller även Hultqvist. Han är utsatt för rena lögnattacker som förfalskade brev med Hultqvists namnteckning. I det förfalskade brevet gratulerade försvarsministern Bofors till en kanonorder från just Ukraina. Det är inte första gången som Poltava används som vapen i rysk propaganda. Den ryska programledaren Dmitrij Kisiljov, som gärna kritiserar Sverige, anklagade exempelvis 2013 den dåvarande utrikesministern Carl Bildt för att vara CIA-agent. Och ja, som sagt, vi har tagit upp det redan. Hur? Ja, det stod ju i Expressen och Aftonbladet att han gav dokument till dem. Det var av vilken anledning annars? Ja. Han påstod också att Sverige, Litauen och Polen bildat en ny koalition för att ta revansch för nederlaget i Poltava. Och jag vet inte om Baltikum och Polen och de här har haft något med Sverige, Ericsson och ABB och de här grejerna, och bankerna kanske också. Någonting med det att göra, någon gång överhuvudtaget. Och när det gäller Ukraina så var Swedbank där, och man kan säga så här att uppfinansieringen av IS och arabiska våren och det här, det kommer att komma tillbaka helt enkelt. Mm. Och ni kan vara helt säkra på att även om de säger att de har tappat bort allting och inga kvar, så finns det annan som har sparat på det här. Men det är kanske lite tidigt än så länge, men det kommer. Jaha. Inlägget från den ryska ambassaden lär inte bli sista gången vi påminns om det svenska nederlaget, och det kan vi väl i alla fall, det sista där, det går ju faktiskt att ta på fullt allvar. Det här kommer vi höra av oss, det är helt säkert. Och när mycket att diskutera ska effektueras med Hultqvist, då kommer alltså inte Ukraina att lämnas utanför den diskussionen. Självklart inte då alltså. Jaha, och ja, det här var ju jättetrevligt, skriver man då. Och man i då Center for Disease Control då hittar då mystiska ampuller med smittkoppor i Pennsylvania i ett frysrum där. Jaha. Och det kan man ju faktiskt undra, hur är det här egentligen? Det här verkar ju, det var rena skämtet alltihopa. Det verkar inte vara någonting som går seriöst till. Hela den här grejen nu är riggat på ett PCR-test som inte fungerar, och vaccin som verkar innehålla sjukdomen som bara gör att folk blir sjukare eftersom det egna immunförsvaret blir sämre. Det är ju ingen hejd på dumheterna det här. Mm. Ja. Jaha.
Amerikanska hälsomyndigheter skyndar sig att förstå en häpnadsväckande upptäckt i en förort i Philadelphia i tisdags. Mer än ett dussin injektionsflaskor märkta smittkoppor och en nära släkting till viruset Vaccinia. Det dödliga viruset utrotades på 1900-talet efter att ha dödat mer än 300 miljoner människor. Ja, det där är ju lite som det är. Och ja, vad ska vi säga? Det är ju, måste man säga, lite märkligt ändå. Alltså det, de frysta flaskorna märkta smittkoppor upptäcktes av en laboratoriearbetare när han rensade en frys i en anläggning som bedriver vaccinforskning i Pennsylvania. CDC och deras administrationspartner och brottsbekämpande myndigheter undersöker saken och flaskornas innehåll verkar intakt till av den federala hälsomyndigheten. Laboratoriearbetarna som upptäckte flaskorna bar handskar och ansiktsmask. Vi kommer att ge ytterligare information när det är tillgängligt. Men vem vet vad det här var för någonting? Vad skulle man ha gjort med de här egentligen? Och så vidare. Varför var de där? Det verkar jättekonstigt. Men som sagt, det är planerat länge det här också. Det ska man också tänka på. Så allting behöver, som kommer så här, behöver ju inte nödvändigtvis vara den djupa staten som har tänkt, utan det kan lika bra vara så att säga. Ja. Men titta, där ligger en sån där. Där står den där gubben också. Titta, han har en sån där nyckel i handen och går till det här låset. Förresten, by the way. Ja. Mm. Det kommer fram förr eller senare i alla fall att man även från det hållet bedriver massa setups. Och det måste man göra i det här. EU överväger förbud mot import av kaffe och nötkött på temat helt jävla hjärndött innan folk reagerar. Och Europeiska unionen överväger att förbjuda import av nötkött, palmolja, kakao och kaffe för att hindra avskogning. Vad nu det är för någonting. Ett begrepp som de här som mäter skog på de stora skogsbolagen inte riktigt förstår när man frågar dem faktiskt. Och ja, åtgärden är ett resultat av den globala klimatkonferensen COP26. Topptjänstemän i EU tagit fram ett förslag till regler som ska hindra avskogning, bland annat regnskogar. Enligt förslaget ska inte jordbruksföretag vars produkter tillkommit på grund av avskogning få sälja sina produkter i unionen. Hur när exakt det börjar bli skog och när det inte är skog, hur högt i träd, om det ska vara ett skogsträd eller, ja, det där är ju, och det är klart att utan den typen av, så att säga, grundläggande definitioner klara, då blir det ju lätt att, då kan man hålla på så här, alltså då kommer vi få avskogningen, begreppet, det är jävlar, alltså det måste motverkas, och sen kommer det något annat, alltså ja, fulväxling eller whatever liksom. Och utkastet offentliggjordes 2 veckor efter att världsledare undertecknade planen mot avskogning på den globala klimatkonferensen i Glasgow. Ja, fantastiskt helt enkelt. Cementa får fortsätta bryta kalk på Gotland, och det handlar ju alltså om monopolet och det svenska rättssystemet. Ja, och sen om folkbildningen i det här, det är ju vad det handlar om. Alltså, folk ska ju upp på tå nu, folk ska bli engagerade, folk ska bli förbannade, vilja ställa sig upp med tanken i behåll. Så, och har man inte varit upprörd som befolkning på flera hundra år, ja, vi vet ju inte hur det där slutar, men det är enda vägen i alla fall. Hög myndighetschef begärs häktad för grovt spioneri i alla fall då, och det är ju återigen den här frågan med KSI, MUST, Säpo. Vad är det här för något? Men den är nog planlagd rätt ordentligt, det kan vi räkna med. Det kan vi vara helt säkra på. Jaha, amerikanska justitiedepartementet säger att ja, man måste, eller rättare sagt, det är Horowitz som säger att man måste adressera det här med politiseringen av det här. Det är ju jävligt osvenskt alltså. Att man ska som myndighet och, eller förvaltning då, börja arbeta för landets och befolkningens främsta istället bästa. Jaha, det kan man ju tycka borde kanske vara någonting andra borde anamma då. Så som sagt, 2 iranier är åtalade för att ha interfererat med det amerikanska presidentvalet 2020. Sådär lite ovanpå det här då. Och det finns väl
då iranskt påbrå även i den här härvan med säkerhetspolisen i Sverige och militära underrättelsesäkerhetstjänsten. Så. Ja, Biden vill att Sverige ska leda toppmötet, har frågat Löfven, påstår Sveriges Radio. Och då blir det ju lite krångligt för Stockholmsbyråkratin, för Stefan Löfven, han är ju inte statsminister längre och han är faktiskt inte partiledare heller längre. Och Joe Biden är ju som han är lite, eller i alla fall för att få alla vara lite så att säga instabil i sina bedömningar. Det är inte alltid klockrent längre. Det är meningen att den optiken ska föreligga i alla fall. Och ja, jag vet inte. Det där kan ju bli lite knöligt. Vem är det som ska åka dit och varför? Det handlar ju då om ett toppmöte om demokrati alltså. Mm. Inte det, Lacho. Det är många som tycker att det är lite speciellt alltså. Faktiskt. Och det är fantastiska kommentarer ni kommer med i det här. Det måste man ju absolut tillstå. Naturvårdsverkets unika tilltag vill återkalla gruvtillstånd liknar inget annat det här alltså. Det kom en om järngruvor på en gång också. Bara så där. Annars har de inte kommit alls va? Inte än på 10 åren så. Nu kommer de 2 på några dagar bara. Verkar som det ligger i tiden det där faktiskt. Jaha. Grönt ljus för gräshoppan, redo för våra tallrikar och ja, det är väl det där med att äta insekter, ja, så insekter, inte insikter om det gick, ja, vi utvecklar inte det mer. Det här med nettoproteinutnyttjande däremot NPU-värde, det är ganska viktigt alltså. Vad är det här för någonting och vad innehåller den här insekten och vad innebär det då i så fall? Ja, är det någonting som faktiskt människor kan liksom leva på egentligen sådär på det viset? Eller? Det är lite sådär lacho med det, hur man så att säga okritiskt köper den här typen av information som de slänger ur sig. Det är helt ofattbart faktiskt. Men ja, vi kan ju i alla fall konstatera då i de här sammanhangen att är gräshoppor och fullvärdigt protein till exempel, finns alla essentiella aminosyror i de här? Ja, eller vad är NPU-värdet på en gräshoppa liksom? Som en sojaböna, det är 0,15% där, ska man i sig allting, och det finns inte allting i där, alltså det är ju, och man kan väl säga så här att det går inte liksom att tillgodogöra sig det här keratinet som de innehåller. Alltså det är ja, vad det är helt enkelt. Och man skulle nog ha rätt så mycket basisk mag-tarmkanal då, om det skulle gå att få någon stil på det där. Så det blir ju inte bra heller då. Det är ju syra i det där alltså i magen. Så det går ju inte så bra. Faktiskt. Och ja, det där går riktigt dåligt. Och det är ju naturligtvis dags att människor faktiskt börjar tänka på det här med vad de stoppar i käften. Inte liksom bara stå och trycker i kolhydrater i munnen eller i ansiktet hela jävla dagarna. Det där får, ja, end of time, eller vad jag säger med den saken. Ja, det är ju en rätt så intensiv diskussion i alla de här trådarna som blir nu, och det är ju en jävla klass. Och hur vet man det är att det är det? Så man gör så här då, titta på en sån här tråd som den här med gräshoppor till exempel, eller någon annan, så ser ni ju liksom att det, ja, det är rätt mycket kommentarer ofta ju så där. Och titta på, tänk på nivån och så tänker så här, var någonstans ser vi det där annars? Och då ska man ju ha klart för sig att det pågår ju liksom inga diskussioner om huruvida det här systemet är skuldmättat och de här grejerna. Det är ju liksom passerat, det är ju liksom intellektuellt stendött. Det pågår liksom inte längre några diskussioner om det här jävla vaxandet hit och dit heller. Det finns inga sådana längre. Det vet vi, det bör ju alla liksom förstå att det är intellektuellt dött av det. Ur det perspektivet att vi vet ju faktiskt inte vad det här innehåller. Det går inte att lita på dem på det viset. Och när man då
gör som de har gjort då till exempel Pfizer där som har då 76 års hemligstämpel. Vad kan det bero på? Är det för att man vill ha ut den här informationen bland befolkningen på något vis då? Är det bra det? Eller är det en översignalering som tyder på att nej, men vi har någonting att dölja och därför gör vi så här? Vilket kan det vara liksom? Ja, vi får väl se helt enkelt. Varning för stora elavbrott i Europa. Och vad ska vi säga? Ja, otillräckligt med naturgas säger man så där. Och det gjorde sig gällande direkt igår då naturligtvis. Då, om det var, vilka det var då? Var det södra Stockholm igår och var det Bromma idag eller var det? Eller var det tvärtom? Ja, jag vet inte. Men det är i alla fall så att det är mycket sådana här instabila grejer. Och det är klart att då finns ju den här vandringsägen då att de kommer försöka stänga ner och sen kommer de att försöka införa det här ja, New World Order eller Agenda 2030 eller vad det nu heter för någonting dagen till ära. Men verkligheten är ändå att det här handlar ju om ett skuldmättat system. Det här handlar ju om att vi kan, man vill inte då liksom att folks förtroende för banksystemet ska raseras på en sekund till exempel. Det går ju inte, för då kommer de få flyga gatlopp sen alltså. Det kommer inte fungera. Och vad är det man vill åstadkomma då egentligen, va? Men när det blir sån här, alltså det är inte så att Donald Trump och det här gänget som har tänkt sig att ta sig an den djupa staten i kombination eller tillsammans med, koordinerat med, ja, Vladimir Putin och Xi Jinping och Recep Tayyip Erdogan och det här gänget då. Det är ju inte så att de inte har fattat det här alltså. Så är det ju inte. De vet ju vad det här är. De vet vilken gameplan, eller gameplan man har på så att säga, den andra sidan och varför man gör det ena eller andra. Vilka effekter som ska nås när, ja, utifrån vilka perspektiv eller ur vilka perspektiv i förhållande till sekvenser i de parallella perspektiven och såna här saker. Men en sak som återigen, det här är viktigt alltså, det är mycket lättare att titta runt ett hörn om man tittar på det uppifrån alltså. Det gäller perspektivet. Det gäller att tillräckligt vid på perspektivet. Uppe, ovanifrån så ser man runt hörnet. Det gör man svårligen nerifrån. Ja, sådär. Mm. Jaha, och vad ska vi säga? Det här med bråket i rymden då. Och man gjorde den här anti-satellite missile test in space då. Och det blev en massa skrot i rymden. Och hur är det här egentligen? Överhuvudtaget. Vad är vad? Ja, om det där finns uppe nu, då är det ju inte så mycket bevänt med att stänga ner då, då. Och det behöver ju inte, alltså bara det att det finns så är det ju inte dött och stängt. Och då är det ju meningslöst att stänga överhuvudtaget. Då är det ändå bara en fråga om tiden ska komma igenom. Så det spricker lite där på grunden skulle man kunna säga. Och tänk om det här är koordinerat istället då, då. Tänk om det här är koordinerat med Space Force. Med Elon Musk. Och så vidare. Med kineserna. Tänk om det är så. Gjorde inte de också ett där prov? Nyss kineserna. Jo, det gjorde de, ja. Ja, ja, ja. Mm. Ja. Jaha. Och vad ska man säga? Amerikanerna säger att det här testet då som gjordes, det tvingade astronauterna att ta skydd då. Och jaha. Vad ska vi säga? Det sägs mycket saker nu här. Så är det ju. Helt enkelt. Och ja, det här med korrumperade rättssystem och den här Kyle Rittenhouse-rättegången, det är ju en helt fantastisk historia måste man säga. Men den är ju naturligtvis otroligt välplanerad. Omfattningen är ju förvånande helt enkelt, det måste man ju säga alltså. Det har ju riggats i flera led och man kan säga så här, man har varit mycket
tidig på bollen i de här sammanhangen. Man får nästan känsla av att det är en oerhörd insats av antiteatrar, eller vad vi ska kalla det för då, som ska måla upp vad det här är för någonting, skapa optiken. Det är bara så. Och rättssystemet är naturligtvis helt korrumperat i USA också. Det finns delar som är kvar av bäring och funktion då alltså. Men mycket är precis så ruttet som man kan förvänta sig efter så lång tid. Och ja, vi får väl konstatera att för vårt vidkommande i Sverige så har ju vi som sagt någonting i botten som heter monarki. Och sen har man då byggt på det här med massa småplanker och gaffatejp och ståltråd och såna här grejer. Och ja, vi kan ju bara konstatera det, att vi får nog fundera på det där lite mer helt enkelt. Och därför så säger man ju också på amerikansk sida nu också att det står ju liksom hela västvärldens sätt att leva, allt det här står ju liksom på spel i så mått. Och med det sagt att man inte, ska man väl inte kanske anpassa sig direkt och ta den amerikanska konstitutionen, men fortfarande är det ju som så att det antal individer som befolkar en geografisk yta måste utgöra, alltså både den geografiska ytan och befolkningen då, måste utgöra delar i den här konstitutionen, hur man konstituerar det här. Det som utgör grunden för hela det efterföljande rättssystemet i det här. Det är rätt så bra då, faktiskt att tänka på, skulle jag vilja säga. Jaha, och som sagt, Henning Witte och Juri heter han, va? Juri Linna heter han. Tror jag. Ja. Det ser ju ut som det ser ut idag. Med de där två. I de här sammanhangen. Man kan titta på vad de sa. Och sen så. Ja, ja. Så. Och jag är styrd av. Jag är under mind control av skalärvågor, hävdar de där också i något sammanhang. Ja, och. Det är väl lite speciellt kan man säga när riksdagen börjar snacka vaxpass och man har den här talmannen Andreas Norlén då som säger att riksdagen är en arbetsplats där ingen ska behöva vaccinera sig mot sin vilja. Vi har inga formella möjligheter att ställa sådana krav. Då kanske man ska tänka på det också när det börjar gapa en massa arbetsgivare och sådär i olika sammanhang. Vad är de formella möjligheterna att göra det här egentligen? Ja, men det kan inte vika. Alltså, man måste lika förbannat stå vid. Det må ju vara värdelöst det här rättssystemet. Man måste i alla fall försöka köra det, precis som Donald Trump har gjort i de andra sammanhangen när det gäller valfusk och så vidare. Man måste tömma ut möjligheterna innan dess att man agerar på något annat vis. Och då kan man ju kanske i det läget kan man ju ha miliser, och de miliser kan kanske komma i lag med alltså samarbeta med federala instanser och såna här grejer. Det är ju naturligtvis, finns lite olika sätt att se på det där, och man kanske ska till och med göra så att man har själva ordningen för klart för sig när det gäller den här, så att säga, maktdelningen då, att den lagstiftande, den dömande och verkställande makten faktiskt håller sig lite på sin kant, alltså så att det inte blir en massa glidningar hit och dit alltså. Jag menar, det är ju liksom, det blir ju osnyggt då om det finns vittnen till exempel som man låter bli att kalla från åklagarsidan, därför att då i så fall skulle kunna försvaret kunna använda det och så vidare. Det är massa som alltså det beror på syftet med allting, och där måste man faktiskt, det är därför man håller så hårt på det där med lagstiftarens mening. Därför det är en ren lögn. Men det gäller ju att skydda den också. Så där. Och ja, vad ska vi säga?
Elon Musks Starlink to deliver internet nearly worldwide within weeks alltså. Ja, vi får väl se. Det här var ju i juni då. Och ja, det är som sagt blir ett problem i så fall. Eller är det kanske det som har varit driftstörningarna? För det är ju inte så att de som kontrollerar telekominfrastrukturen kommer redovisa var de har satt bakdörrarna. Kommer inte att hända. Nej. Så. Jaha. Österrike inför lockdown i 10 dagar för alla alltså. Och ja, vad ska vi säga? Det är ju hur löjligt som helst. Det är ju både ur ett skyddsperspektiv emot den djupa statens allt mer utspårade struktur, urspårade struktur heter det, såväl som ur ett folkbildande perspektiv, någonting som till och med väcker en österrikare. Jaha, och men är de verkligen så där jävla tröga i Österrike? Ja, historiskt sett har de inte varit några stora intellektuella föredömen i de här sammanhangen, det kan man väl inte gärna påstå då. Och ja, det är väl bara att konstatera det, att det, vi må ju tycka vad vi vill om Sverige, men vet du fan om det där skulle liksom behövas. Nej, vi vet ju inte det, men ja. Precis, även efter nedstängningsperioden ska ovaccinerade fortsätta vara i lockdown, och Österrike då kör då lite sympatilockdown på de som är vaccinerade här nu. Det här är ju liksom fantastiskt. Det kan ju inte bli bättre. Vad kan någonsin gå fel liksom? Jaha, och tänk om det finns länder då, eller visar sig att det finns länder vars grundlagar egentligen motverkar syftet bakom internationella konventioner och internationell rätt. Tänk om det är så alltså. Det här är liksom inte kompatibelt. Det är tillåtet i något jävla land att åka runt och muta andra länders statsförvaltningar och statstjänstemän och såna grejer. Och det finns inga möjligheter till påföljder på hemmaplan då. Ingen risk för påföljder kanske man skulle kunna säga då. Om det var tanken var att det skulle vara så. Ja, ja, det vet man ju inte. Skulle det kunna vara något som internationella samfundet inte är så glada över? Att de får in en massa folk som bara ställer till mutor och korruption. Och sen så sprider det där sig som fan. Är det någonting som är bra eller dåligt för internationella samfundet? Då måste man säga, då måste man ju fixa så man har kontroll på det internationella samfundet. Det är rätt så centralt just då. Jaha, Moderaterna då går från klarhet till klarhet och ska finnas kvar i evigheter, tror de. Inte alls på längre. De vill se vaccinbevis även på restauranger. Och vad ska man säga? Det är helt nödvändigt med sån där skit nu för att väcka människor. Det får ju vara någon måtta det här nu. Nu måste folk ta sig samman. Och det är bara att stå på nu. Och ja, vad ska man säga? Den sjunde brottvågen börjar torna upp sig i USA nu samtidigt då. Det är många saker som kommer falla in här i Sverige, bland annat Antifa, bland annat samarbetena mellan underrättelsetjänsterna och så vidare och så vidare. Och sen har vi de här nationella traumarna som kommer så småningom också, om också då sådär. Och sen har vi den här lilla soppan då med att dramaturgin i den här rättegången då mot den djupa staten, höll jag på att säga, men mot den här stackaren då som självförsvarade sig då. Och så här att dramaturgin där, det är ju liksom vad det är helt enkelt. Det, alltså man spar ingen möda för att exponera allt den djupa staten har hållit på med. Det är ju en oerhörd insats och planeringsinsatsen för det där. Det måste ju vara en evig, till och med domaren är utsedd av Obama liksom. Det är ju liksom jättenoga gjort det här. Och vad ska vi säga? Han släpper alltså inte in den här domaren, ja, Schröder då. Han släpper inte in MSNBC i rättssalen under rättegångens varaktighet efter att en anställd då som påstås vara producent i den lilla verksamheten då och enligt uppgift förföljde skåpbilen som körde hem nämndemän från onsdagskvällen och blev kontrollerad då när han körde mot rött ljus då och sådär. Och det där går ju inte liksom att de börjar hota med tidningar eller media för att påverka juryn. Det är sådär halvosnyggt. Men det här upplägget är ju helt enormt alltså.
Och det är ju så stort och så mycket så det där ser ju ut att, som att det är tur helt enkelt. När omständigheter kommer till förberedelse så. Det är tur då. Så de hade tur då. Jaha, och Trump begär nu alltså att Pulitzerpriser ska återlämnas och det kan man ju tänka på i ljuset av att Obama fick Nobels fredspris redan 2009 alltså. Och ja, det finns ju en rad olika aspekter på det här. Det gör det ju. Och det blir ju mycket intressant nu närmsta dagarna och veckorna här. Jaha, och i Lycksele är de glada. Positiva vaccinpass, det har jag väntat på. Och ja, det är ju som det är helt enkelt. Och den här liran då, Hammerslyran då i Österrike som, det där blev lite för mycket. Alltså John Kavanaugh heter han visst. Och Alexander heter han den här. Det är John Kavanaugh som har delat den här. Men Alexander heter den här. Ser ut som Amish-gubbe. Och ja, nej men de har fått igång en massa människor på gatan. Det är väl bra det då. Men som sagt, det gäller ju att öka förståelsen. Och ute på gatorna skränandes, där är det inte så mycket förståelse tillväxt. Eller i vart fall inte ofta så mycket som man skulle önska sig. Det är ju lite bra också. Det är där med, vem är det som egentligen har kommit på den här idén med att manifestera på det här viset? Det är ju liksom, ja. Ja, ja. Det får man göra om man vill. Jaha, och i det här är ju en mycket speciell historia då på Zero Hedge där. Och det, egentligen så är det då från Strategic Culture då. Och jag vet inte det där, om man inte fattar bättre på Strategic Culture. Det har jag aldrig blivit riktigt på det klara med. Eller om man så här, skriver ner sin egen skalle så mycket ändå. Va? Och man... ja, Europa borde ge upp det här med leveranserna från av naturgas från Ryssland istället för att försvara Ukraina och Polen. Det är det modiga rådet kommer från Storbritanniens premiärminister Boris Johnson som räknar krigsledaren Winston Churchill som en av sina politiska hjältar. Ja, Johnson talade till en bankett i London den här veckan och varnade Tyskland, Frankrike och Italien och andra europeiska regeringar. Vi hoppas att våra vänner i Europa kan inse att ett val snart kommer mellan att driva allt fler ryska kolväten i jättelika nya rörledningar och att stå upp för Ukraina och kämpa för fred och stabilitet. Alltså. Och ja, jag vet inte om man ska, hur man liksom ska, det är dum eller falsk alltså. Så. Eller också är det att man måste avpassa tuggstorleken. Det går inte snabbare. Naturligtvis kan datorer räkna på sånt också. Alltså hur mycket jordmån finns det? Hur mycket grogrund? Det är ju en fråga. Och på tal om sånt då så kanske Bonarne Ljungqvist uttalar sig i saken som Internationella Olympiska Kommittén har gjort. Och de har publicerat ett nytt ramverk som förkastar regler om hormonnivåer för mansfödda transatleter som tävlar i damidrotter. Det nya ramverket med titeln IOC-ramverket om rättvisa, inkludering och icke-diskriminering på grund av könsidentitet och könsvariationer säger följande, alltså varje person har rätt att utöva idrott utan diskriminering och på ett sätt som respekterar deras hälsa, säkerhet och värdighet alltså. Och idrottare ska inte anses ha en orättvis eller oproportionerlig konkurrensfördel på grund av deras könsvariationer, fysiska utseende och eller transpersoners status står i den här rapporten. Och ja, förut fick man ju då bara tävla om som kvinna då, man hade då testosteronnivån under ett visst tröskelvärde 12 månader före det här då så här. Och ja, nu efter det här nya ramverket så anses det där respektlöst då och potentiellt skadligt och invasiv fysisk undersökning. Ja, liksom, men vad ska vi säga, det där är ju lite speciellt. Under OS i Tokyo var det här frågan när den nyzeeländska tyngdlyfterskan eller lyftaren då Laurel Hubbard, den första öppet transsexuella idrotten, tävlade i spelen.
Hubbard bommade ju ut sig som alla minns då, och hon gick ju supertungvikt då i olympiska tyngdlyftningen, alltså hon misslyckades med att få till ett enda lyft då, och nu har hon slutat med sporten. Som av en händelse. Mm. Men hon drog mycket ljus till det där, det måste man ju säga. Och det blev ju inte bättre för genusneurotikerna. Det vart ju inte det, nej. Så vem var det egentligen som låg bakom den här Hubbard? Mm. Hur var det där egentligen? Och ni gjorde ju ingen skada, slog ju ingen. Hon gjorde fullt exempel för den sakens skull. Det var väl lite speciellt ändå, får man ju säga. Det var någon som hade en jävla tur där i alla fall. Jaha, och när det gäller då de här jävla underrättelsetjänsterna i vanlig ordning, så finns det ju liksom ingen hejd helt enkelt på det här. Och ja, FBI har förlorat all trovärdighet för allting alltså. Det finns ju räcker med saker som de har gjort i det här. Och det blir alltså frågan, vad ska man med det här till? Att det här var runt MUST och Säpo och KSI nu. Det är samma tema. Det är samma sak. Det är exakt samma sak alltså. Och sen kommer det dessutom visa sig att de sitter ihop med varandra i de här största traumatiska nationella omvärvningarna eller händelseförloppen som har varit. Då blir det ingenting bättre. Glöm det. Och i USA spelar de sitt spel. Här spelar vi vårt spel. Eller ja, vi spelar vårt spel här. För det är ingen annan som spelar det spelet. Överhuvudtaget. Ja, det är bara att titta på vad de pratar om. Det är precis samma sak som de pratade om. Ja, då. Och de har inte ändrat sig någonting. Fast de ser hur utvecklingen går. Ja. Det kanske vi ska tänka lite på. Ja. Det är mycket med det här helt enkelt, och jag tror att många kommer att bli rätt så hängiga vad det lider. Det här kommer inte bli så där jättekul alltså, så där faktiskt. Och ja, vad ska vi säga egentligen då? Det är ju tragiskt. Det här har ju varit det som har gett legitimitet åt det. Och det är det som kommer att dra ner det nu helt enkelt. Ja, så är det. Styckningsvåg över börsen. Tre bolag som står på tur i Dagens Industri. Men det här är ju långa grejer här. Men vad kan man säga? General Electric, Johnson & Johnson, japanska Toshiba. De håller på med omstruktureringar och de styckas upp i olika delar. Och det ska särnoteras. Vad kan tanken vara bakom det här, tro? Vad kan tanken vara bakom det här? Ericsson, Redby, andra exempel på, skulle kunna vara någonting. De här stora globala företagen, General Electric, Johnson & Johnson, japanska Toshiba, det är också globalistföretag. Vad kan vara tanken med allt det här? Ja, vad kan det vara? Hur har vi sagt att det ska bli med Ericsson? Med ABB. Som för övrigt nämns i artikeln. De är så stora så de vet inte ens vad värdena är på respektive bolag. Så stort konglomeratet. Ja, ja. Men då så. Faktiskt. Jaha. IMF ska granska svensk stabilitetspolitik. Och då är det ju tacksamt att de har då Magdalena Andersson i sitt fögderi kanske. Och ja, Magdalena ska då ja helt enkelt föregå med gott exempel nu då. Eller skulle hon åka på demokratimöte, eller vill säga vara med på demokratimöte på nätet med Biden, eller hur fan var det? Ja, sådär kanske. Och IMF ska i alla fall granska svensk stabilitet. Och den här bluffen, den håller ju inte längre. Det har redan varit en sån här en tidigare 2016, och det var 5 år sedan alltså, och det resulterade i någonting
som ja, konstaterar att granskarna av de makrofinansiella riskerna i det regionalt systemviktiga svenska finanssystemet har ökat alltså. Det är ingen funktion som har förändrats, men det har ökat i alla fall då. Bland annat pekar de ut det högt skuldsatta svenska hushåll som en riskfaktor med potentiellt stora konsekvenser, särskilt i kombination med att de svenska bolånen i stor utsträckning bygger på att bankerna finansierar utlåningen med lån på den internationella marknaden. Och det där går ju liksom inte hem längre. Alla vet att så att säga betalningsmedlet skapas genom bankernas skapande av lån. Va? Det är ju liksom ingenting som har, ja, men det där som de säger, det är ju i bästa fall någonting, väldigt, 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 väldigt litet. Så, men oftast inte alls istället. Så, och det där går ju inte, och det är därför just den här skrivningen kommer upp. Där kan man se att det allmänna medvetandet faktiskt har förändrats. Den där skiten är det ingen som tror på längre. En chock i det svenska systemet skulle kunna få betydande spridningseffekter i Norden och Baltikum, konstaterade IMF. Ja, Finansdepartementet, Finansinspektionen, Riksbanken och Riksgälden kommer att medverka i arbetet att ta fram nästa rapport. Ja, det, vad ska man säga? Det är väl lite kul för dem då? Eller vad då? Är det kul för någon annan? Eller är det viktigt det där? Eller kanske de ska göra någonting annat istället? Möjligen. Ja. Och åter i USA så får vi se hur dråpligt det blir. Och det skulle ju vara magnifikt som sagt om Hillary kunde bli resident och Obama blir vice resident. Och när Durham expanderar fullt ut då. Och det handlar om att tömma träsket. Det är det. Och på allvar. Och då träsket är globalt. Det är så det är. Då måste man se till att koordinera det här. Det måste ske på en bred front hela tiden. Ja, och det är ju en rad olika bud om olika saker. Och man tror ju inte det är sant när amerikanska kongressen då lägger ett förslag om att avlegitimera då ett framtida presidentskap för Vladimir Putin. Jag menar, det där är ju så dumt så att det liknar ingenting. Hur fan? Och då så svarar man då liksom från Kremls sida då, eller Peskov, de svarar: detta är en utmärkt demonstration för världens länder att USA officiellt blandar sig i andra nationers inre angelägenheter. Och så kom det där, det gamla vanliga uttrycket igen då, så. Ja, normalt sett hänvisade svenskar. Ja, sådär. Det är lite som det är, kort sagt. Och när det gäller de här olika ekonomiska delarna i det här så kan man säga så här att det går ut på att splittra Investor. Det går ut på att se till att den här maktstrukturen inte längre kan verka på det sätt som den har gjort under så lång tid tillbaka. Och vilket har drabbat hela planeten. Och det här har man haft koll på, man har haft stackel på i, ja, sen mycket, mycket, mycket länge. Kan vi säga så här. Och det var nog inte så att man tänkte det var skitsmart att ge Obama det här Nobelpriset. Det hade man nog fan hellre låtit bli alltså. Om man säger som så. Men då har det kommit påtryckningar. Det har inte varit lika öppet. Det här went open då alltså när Donald Trump blev president. Så innan dess så måste det ha varit ganska tyst ändå. Men ändå bedrevs verksamheten i samma riktning. Men då förstod man inte riktigt från den djupa statens sida vilka det var som gjorde vad med vilket syfte. Och då var naturligtvis kvantatorerna har varit med i decennier. Sådär. Ja, och Connys tekopp kom vi in på här. Och det beror på att, ja, mycket prat om tarotkort och såna här grejer också. Och vad som egentligen är vad då i de här sammanhangen då. Det visar sig. Helt enkelt. Och det går lika bra med en kvantdator som det gör med tarotkort, eller? Ja, vi ska väl inte raljera för mycket med det här kanske. Mm.
Conny Stekop sa i alla fall idag i månförmörkelse något som äger rum i Oxens tecken grad 27. En månförmörkelse kan kännas av flera dagar innan den äger rum. Så en del av er kanske redan har fått nyheter. Månförmörkelse kommer att påverka tidsuppfattningen. Det kan tyckas som att en plan vi trodde låg långt fram i planeringen aktiveras redan nu. Och det kan ju faktiskt stämma, för det blir ju lite så här nu också att det går snabbare och fast det fortfarande går för långsamt, och sen helt plötsligt så går det för fort. Det är ju så också. Och det är ju någon form av brytid. Och sen är det ju det här med himlakroppar och hur det påverkar oss ur olika perspektiv. Och det är också en roll alltså i det här. Och det handlar också mycket om det här med magnetism och gravitation. Och de krafter som vi ständigt är utsatta för i det här. Det har en påverkan i alla fall. Jaha, nytt strömavbrott, hela Bromma utan el var det, visst jag. Och det var ju för ett par timmar sedan det här. Och omfattande IT-haveri för sjukhus, taxi och domstolar. Och då kan man säga att Domstolsverket har drabbats av ett stort IT-haveri som medförde att de inte gick att e-posta någonting till Sveriges domstolar eller besöka deras hemsidor. Och vad det beror på, det vet man alltså. Det visste man inte då, innan jag satt här och började spela in det här. Och man får väl säga så här, att i det här läget så finns det ju fortfarande, så det är inte så exakt lite Stockholmsbyråkrati som är implementerat i det här landet. Och i några fall så kan det väl vara lite så att det krävs av nöden tvunget att göra en del olika insatser. Men som sagt, vi hoppas på att det här går vägen under så ordnade former som det bara går. Och så tar vi väl en vals om aktiespararna krav då för AstraZeneca och lägga korten på bordet alltså. Och ja, Sverre Linton då, aktiespararnas chefsjurist, han tycker att det är dags för familjen Wallenberg att sätta ner foten. Det är ju lite sådär, det gäller den här affären med Sobi som vi har tagit upp tidigare, och där handlar mycket riktigt om, ja, vad ska vi säga, det ska exponeras och sen ska det åtgärdas i det här, och det ska helst då och, ja, åtgärdas genom att befolkningen har ett engagemang i det här, och det är ju en bit till. Och jag vet inte om den här donnan som ska ha hand om banktillsynsmyndigheten är egentligen så mycket att diskutera, och men vi vet ju ungefär det här med kommunistkulisser, vi kan det här med Palmedutt, och vi kan det här med Sydafrika, och vi kan det här med Myrdals, och vi kan det här på 100 olika sätt som inte alla andra på jorden kan, därför att det är samma lilla jävla svenska kluster som har funnits med i det här hela tiden. Och jag är rätt säker på att ni är rätt duktiga på det här nu faktiskt. En var faktiskt. Och när då man, den här Orsa, ja, förkastar då ja, ett organ där, det här med vaccineringskravet och sådär i USA, då säger alltså Vita huset då genom saker då att nej, det är bara för alla de här organisationerna att gå vidare med det här ändå. Och nu har man alltså en öppen konflikt med då ett brott mot konstitutionen, beordrat brott mot konstitutionen. Och det är ju så att säga, det är en lite intrikat situation. Det är ungefär lika korkat som att Stefan Löfven är inbjuden av Joe Biden. Och så vad gör vi då? Och om det här mötet ska ske om en liten stund eller så, Ska Löfven åka i alla fall då, eller? Eller hur tänkte de här? Ja. Det här är ju lite... Och här då, så... Nej, men det här är ju ett brott, liksom. Det går ju inte mot... Det är ett brott mot konstitutionen. Ska... Är vi utan straffansvar då helt plötsligt om vi genomför det här, eller? Ja, sådär. Och två svenska gripna i Etiopien, har man sett. Ja, och det är naturligtvis jättetoppen. Mm. Aj. Och ja, vad ska vi säga? Trist historia. Han är tvungen att åka till Walter Reed Medical Center, underlivsporslin, för en rutinundersökning. På en fredag, nu. Ja, eller om det var torsdag här, ändå kanske. Med det, kära vänner, så har vi väl kommit igenom det här i princip, och vi kan väl dra en Boris Johnson och ja,
Ett svek, säger Labour-ledaren i alla fall när Boris uttalar sig om järnvägar, och regeringen har misslyckats totalt, svikit alla i norr, och man kan inte lita på ett ord som premiärministern säger. Struntprat, svarar Boris Johnson. Ja, det är som det är nu, helt enkelt. Och de flesta börjar faktiskt förstå hur det här ser ut. Och vi kan se att det är tydligt att vi, så att säga, konvergerar i det här med resten av omvärlden. De som är, så att säga, rätt på bollen i alla fall i det här. För sen har vi olika delar, olika perspektiv. Vi har den verklighet vi har inom vårt respektive land då. Och därför måste vi bete oss på ett visst sätt och hålla oss till en viss pedagogik och en viss ordning i det här. Ja, med det så önskar väl jag härskapet en trevlig helg, och så hörs vi senast måndag, och som vanligt, ni ska ha det största av tack. Fantastiskt vad duktiga ni har blivit, och det här går så jävla bra nu. Och jag vet att det är många som är frustrerade, som så att säga upplever att de inte har hängt på tillräckligt mycket och så vidare, men det är som det är, och det är upp till en var att göra vad den finner lämpligt. Det är inget annat. Och som sagt, det största av tack till er, och jag önskar er en verkligen fantastiskt trevlig helg. Hej!